kul. Det var ju det vi hade bestämt oss för och visste att HF skulle komma med ett bra lag. Och ville slå dem helt enkelt. Och så inför, som du sa, ny arena, jättefin arena, mycket folk. Så, ja, det kan inte bli mycket bättre. Och så får man bästa spelare, så det är kanon. Ja, för det, innan matchen precis i starten så såg man att det var ett jävligt taggat Eskil som kom ut på banan. Ja, men det var det. Vi hade ju sagt det redan innan vi skulle in och köra med en gång och så visade att vi är ändå äldre än de flesta. Vi är HF liksom in och kör på och spelar fysiskt. Och det gjorde vi hur bra som helst, tycker jag. Fysiskt blev då 5 gula kort han delades ut innan matchen var slut. Bland annat Eskils minnes Filip Pettersson som brysttacklar HFs enda allsvenska spelare på plan, Erik Edman, som byter. Och han är långt ifrån ensam. Det blir lite surt och lite tjurigt på banan. Ja, det blir det. Vi blir också lite defensiva och det blir lite ställningskrig. Och så blir det fysiskt spel och så blir lite gnäll, men det är gott. Så ska vi en final. 1-0 blev det till slut till Eskils minne som gjorde det enda och avgörande målet redan i 60 minuten. Och vinnarna i sista saluten på Idrottens hus tog även hem första guldet på Helsingborgs arena. Ja, det var ett bra kvalitet rakt igenom, men det har inte varit riktigt lika många så jämna matcher som det varit tidigare. Vi hade rätt så mycket flyt med våra första 3 matcher, många mål, kom in i det bra där. Sen så fick vi både semifinal och final, var ju tufft motstånd, men det lyckades vi med också. Och redan innan seniormatchen spelades kunde Eskils minne jubla efter att knattarna vunnit sin match mot Ramlösa FF. Även den matchen slutade 1-0, mycket tack vare ett gediget målvaktsarbete av Eskils minnes Max Johansson. En av räddningarna så kastade jag mig och fångade den precis med händerna. Och en räddning fick den längst ut på foten. Båda lagen kämpar hårt, hårda närkamper och så till slut så fick vi ett mål och så höll det sig hela matchen. Och Theo Sjöstrand har mer att vara glad och stolt över. Bästa spelare i nyårsaluten 2013. Hur känns det då? Jättekul och jag trodde faktiskt inte att det skulle bli jag, men där ser man att det händer saker när man inte är beredd. Varför tror du fick det priset? Ja, jag har gjort ganska många mål och så har jag gjort många assist till mina lagkamrater. Hur glada är ni nu? Riktigt glada. Vi ska hem och festa. Festa? Och hur festar ni? Ja, godis.